för stegen. Slänger sig upp. Någon som är nära upp för stegen. Plats. Och byter plats igen här. Han startar. En dubbel dropkick på stegen. Vad ska han dyka? Oj! Ja, nej, det är grip. Nej, en reversal. Vad ska han göra nu här? En slingshot! Harley Race i stegen. Alla fyra är uppe på varsin sida av nej, där flyger alla och Ekberg är kvar i mitten. Nej, kom igen Harley, gå in Harley. De måste göra någonting nu. Kom igen Harley. Kom igen Harley. Nej, vi kan inte ha Valentine som mästare. Kom igen nu Harley, kom igen Harley. Nej, var det på väg upp? Nej, nej. Danny Sharp är på väg upp. Ett steg till bara. Han har ett bra! Ja! Ja! Harley Race är ny mästare! Vilken match! Jävla bra! Vilken ögonblick! Det är historia som är skriven. Vi har en ny mästare. Harley Race! Anderson! Han har varit en finne i röven på hela svensk wrestling sen första början. 7 februari i Malmö. Du och jag om titeln. Och jag lovar dig, det är det sista du någonsin gör i hela ditt liv.